Beräkna längden av paralleltransversalen DE, och några exempel som jag ska gå igenom nu. Och den som jag ska använda här är uh, topp Varför inte paralleltransversalsatsen? Uh, topp säger så här, att det är lite mer flexibel. därför att uh, om jag letar efter DE eller AB, alltså letar den här längden, eller den här längden, så kan jag använda eh, topptriangelsatsen. Men om jag ska räkna bara de sidorna, alltså den här en av dem, A, B, C, D, E som jag har skrivit här, kanske jag kan sudda nu, för ni ser dem ändå. Om ni räknar bara en av dessa, dessa A, B, C och D, då är det bättre att använda parallel -transversal, transversal, eller transversal satsen. I den här så letar vi efter x här och det är parallelltransversalen som vi skulle räkna. Då funkar inte mer med det funkar inte med transversal satsen. Eh, men om du sätter isär den så har du blåa där. Så om du börjar med blåa så har vi CD dividerat med eh, hela då, hela som, som är AC är äh, lika med DE dividerat med hela då, den stora AB. Så att om jag har CD som är 119, här har jag och AC som är 119 plus 49, alltså 119 där plus den där längden till, är lika med DE. Det vet vi inte. DE är lika dividerat med AB är 96. Om vi multiplicerar båda med 96, 96, så får vi bara DE på den här sidan. Och då, och sen om jag ska... Jag har förberett den här innan. Som jag ska förbereda visa min miniräknare. Alltså 119 som ni ser där. Multiplicerar med 96 dividerat med 119 plus 49 så får man 68 centimeter. Ska vi se om vi kan hitta en till. Okay. Den här eh, beräknar längden av CE. Då behöver vi inte räkna den här sidan, d. Det behöver vi inte. Så vi kan använda eh, transversalsatsen. Till exempel, vad säger transversalsatsen? cd dividerat med dad d, är lika med ce dividerat med B B okay, cd här E, 24. E, eh, O, D, R, 30. E, C, E, R, I. Eh, D, B, E, R, 20. So, kung we multiply both with 20, so, hariyog 20 multiply with 24, divided with 30. E, I. Ni for anvenda min ni reknare, Men jag ska göra så att ni ska lära er också utan att använda miniräknare. Så har vi 30 där, 10 multiplicerar med 3. Och 20 har vi 10 multiplicerar med 2. 24 är 8 gånger 3. Så ser ni att 10 är... Eh, de blir 1 och 3 blir 1. Så har ni i är 16 centimeter. Oh, det finns inget mer. Som jag har sagt, eh, ni kan använda båda eller ni kan använda bara transversalsatsen hela tiden. Men, eh, nej, jag menar topptriangel-satsen är det mer flexibelt än transversalsatsen. Eh, därför att till exempel du vill räkna de, eller de som skulle man räkna Nej, CE. Om du vill räkna DE, till exempel här DE, så DE dividerat med AB ska du kunna göra. Eller lika med den liten, alltså AS, DE liten CD dividerat med den stora AC. Så kunde man räkna det. Men du kan inte använda transversalsatsen i den här. Bo, om du räknar den här, då kan du bara använda top satsen. Så lycka till! Eh, jag kommer att lösa alla uppgifterna eh, i boken och, eh, men jag skulle önska att du ska lösa, först, lösa dem först och du fast, om du fastnar någonstans då tittar du på uh, video. -genomgångar, då. Eh, annars du behöver inte göra det. Eh, därför den hjälper inte om du ska bara titta. Så lycka till!